Vem är mest fåfäng, det är Sirius? Ja, det vet jag. Det är Antti Björkeban. Men han blev också Uppsalas bäst klädda förra året, så att, det är väl med all rätt, tror jag. Jag har ju fått höra att jag är det, men jag håller tyvärr inte med. Det var enkel. André Kallesir. Han är otroligt fåfäng. Jag har fått mycket skit för mitt hår och sådär, men det går inte jämföra med den mannen. Hur länge står han framför spegeln? För länge. Enkelt svarat. Dino Nushi. Han är rätt, ja, han är rätt fåfäng. Hoppas det ser. Många timmar framför spegeln? Ja, det känns som det. Och han har visat prov på det i omklädningsrummet också, så att, ja, det är nog han. Vi har en som står väldigt mycket framför spegeln, men det är för att hans plats är rakt framför spegeln. Men så ibland så tror man att han står och kollar på någon, men han står och kollar på sig själv i spegeln, och det är Hauker Hauksen. Han har spegeln precis framför sin plats och han står gärna och tittar några extra gånger på sig själv där. Linus Wahlqvist tror jag. Står han länge framför spegeln? Nej, han gillar att vara snygg. Och det gör inte du? Ja, jag försöker liksom, men jag kan inte göra så mycket åt det. Han är ju snygg också. Så.